Alltså idag är inte vilken dag som helst ska jag säga. Kolla de här nakna bena. De är helt nakna hela vägen. Jag har bara lite smågrejer. Jag har ju den här. Jag filmar ju det. Jag har på foten har jag. Men sen har jag den här lilla. Nu kör vi från. Ja, man var ju live på tv. Var man i förr tiden och rullade den. Så jävla check jag är. Oh my god. Kan vi fixa det eller? Lätt. Det här är sjukaste. Jag har svettats hela dagen. Åh gud, du gör det verkligen. Alltså, alltså det här kommer ju så jävla nice. På sig. Aj. Ah, kukens mamma vet du. Sen hör den här fågeln har jag. Det är bara smågädda. Gör de bara så? Så. Nej va, det här går ju inte under fötterna. Det är tvär, kan du sluta? Fan. Vad har du? Du ska ta över efter farsan, det kan nog fötterna. Ja. Ja men jag tror fan att jag vill göra en fågel där nere. Min poäng är att idag så ska jag börja på min bensliv. Alltså jag ska börja göra seriösa tatueringar verkligen. Som ska vara. Jag vet inte faktiskt älskling vilket ben tycker du jag ska köra på. Jag tänker typ den. Tanken är att det ska likna det här väldigt mycket. Så det kommer bli väldigt alltså mycket på den sidan och sånt annat. Så det är bra om man smälter in det. Jag vet inte, vi får se vad Muffin säger. Så att vi är på väg nu till sydväst. Anton är med också. Ska han få träffa alla? Alltså för det är mycket, alltså massa andra bovar där också så här. Daniel har ju två franska bulldoggar. Mm. Och Murre har en American Bully som vi inte har träffat. Och en annan, vad är det för, är det... Färgpinscher. Ja, men det var något annat namn för ja, det. Ja, men den är söt i alla fall. Snoopy. Ni kommer få se den. Snoopy! Anton! Gud, det är för mina vänner. Kom och doing. Nu kör vi. Så är Anton. Och så den också så att vi åker säkert med dig. Och så den också Anton så att jag kan få lite vatten. För att vi ska faktiskt lämna BMW hemma idag. Det känns bara mer optimalt att ta en annan bil. Alltså när man har möjligheten till det. I och med att BMW inte har... Alltså Asien är inte så... Inte så jävla bra. Och det är lite jobbigt, just jävla jag ska låsa. Ja men alltså varför inte då ta Skodan istället? Kom Anton, här har vi pärlan. Jag brukar alltid fatta det andra gången när jag gaddar mig. Så brukar jag tänka på det att jag inte ska sminka mig den dagen. Alltså i alla fall så här mycket. Och i alla fall inte när jag ska göra sån här stor gadd. För jag kanske kommer börja böla. Även om jag inte börjar böla. Så svettas jag mycket när jag gaddar mig. Eller det är ju inte så jävla konstigt när det gör så ont liksom att. Mm. Och man sitter och drar sig i ansiktet. Och det är inte så jävla optimalt att ha en fet eyeliner då. Men det är. Ja, men med glajerna i alla fall ska jag slänga på dem på min luvan, ner med kepan och så bara ligga och få det överstökat. Det blir fint sen, det är det man får sänka. Fan, kan man köra här nu? Ja, nej, jag vet inte, men jag gör det ändå. Jag vet inte riktigt vart vi är nu, men vi har inte kommit så jättelångt. Vi bara tänker att vi vill stanna. Alltså det är ju någon grej med när man är på roadtrip så vill man bara stanna och köpa något. Oavsett om man är sugen eller inte, men nu är jag faktiskt sugen. Och då var det 2 för 40. De har några grejer med att de har de här jävla rierna på tappar. Jag tycker jag upplever det hela tiden. Ta den en gång. Bara se om den får plats här i. Jajamän! Titta, perfekt! Ja, skåla, Red Bull. Och sen här har man förvaring då till sen. Ooh, kör vi driven! Titta här vad goda de ser ut. Helt fantastiska. Och så lite hot cheese till. Chili cheese tops. Ja, då är snart framme är vi. 34 minuter. Ja, för helvete. Och gud, vi mjölbö. Mjölbö. Jag ska följa håll. Att jag går fel håll! Gång! Vad sa du? Kan du uppdatera min vlogg här nu? Ja, vad tjena här. Nu har vi kommit fram till Linköping. Vi har hittat parkering till slut. Ja, vad ett jävla liv. Det var ju fullt överallt. Nej, så nu är vi på väg in till Studio S Tattoo så att säga. Ska slänga på lite gadda på frugan. Jag vet inte, det kändes som att vi gick ut liksom från torsdagen. Ja. Vart har vi kommit den dagen? Sluta Vove och Vovarna kommer snart. Det verkar som att Daniel som äger 200 som jag nämnde förut han är inte här idag. Jag tror att det var han är inte här i alla fall så att de hundarna kommer inte heller vara här då, men det kommer ändå 2 andra hundar som är Muffits hundar. Så det blir ändå kul, men han har inte kommit än, vi är lite tidigare nämligen. Han är på G. Gudrys! Hej! Hej Murre! Dålig! Var är bovarna? Hemma! Hemma? De måste komma sen! Jag har bilder, men jag måste veta om du ska ha öppen eller stängd mun. Öppen. Öppen. Den ska vara så skräckinjagande som möjligt. Tycker du? Alltså den, så ska den vara helt svart. Och så ska bara ögonen ha en färg. Intressant. Vilken färg? Typ så som dem. Fattar du att de är svarta och så har de. Ja, det förstår jag. Men vilken färg tänker du? Jag tänker med någon sån här fast med öppen mun. Ja, exakt. Precis. Inte den där okej. Fast det kanske bara i huvudet. Åh, för fan, maxad.
Ja, det men det bara här, de är mer... Den där gillar man ju fan inte med alltså. Ja, det här ser nästan mer läskigt ut än med öppen mun. Ja. Vem ser så jävla bestämd ut? Issan! Kom ett tag. Det blir ju helt kluven om jag ska ha... Det var jävligt. Både två blir bra. Det var jävligt coolt den här, men den har stängd in också. Vi kan väl kolla, om vi hittar en bra bild med öppen mun så kan vi ju... jämföra lite. Så. Här har vi den. Ja, det sa jag ju kanske. Jag vet inte om jag sagt det. Tanken var helt att jag skulle ha att det skulle vara öppen mun på den. Jag bara tänkte att det skulle vara mest maxat. Jag vet inte varför, men vi hittar den här bilden istället. Och jag tycker att den här kommer bli sjuk. Alltså jag vet inte, jag kände bara mer att den här talar till mig än de bilderna som vi hittar med öppna mun. Det blir nice, eller? Ja, jag hade inte förutsatt. Att det här blir nice. Det blir nice. Smattra på skiten bara. Vad tycker ni? Vad ska det vara för färg på ögonen? Jag tänker gult, men det är så jävla, det är ju den. Ja. Nej. Det blir väl inget, vi kommer ju ha fler gula ögon. Ska vi göra dina ögon i apan? Man har bara snackat massa skit om dig. Va? Jaha, det kan vi. Jävlar, ska jag om 2 dagar ska jag kunna gå. Alltså fy fan vad nice att gadda benet en gång skull. Har du en liten gorilla där? Måste kolla. Ja, riktigt nice alltså. Sötis! Så ska vi köra. Åh fan, jag kommer älska den när den sitter där sen alltså. Ja. Silikon. Vänta, va? Grata till oss. Joey, han har fan vaniljsös ett munnen nu. Om jag kastar sån här till honom igen. Mm. Om han bara tittar upp, tror du det hamnar i hans mun direkt på grund av underbettet? Jävlar. Är det stabil? Ja. Är den stabil den här sidan? Då kör vi då. Är du redo? Jag är redo. Så redo som man kan bli och bli. Men jag sa ju det, det kommer inte göra ont. Det är inte smärtfritt rätt. Det gör inte ont där. Du har ju massor tatueringar. Det borde inte göra ont då. Jag har drabbat sig så. Ja, fan, du har ju gallat hela armarna. Du är van. Det är det värsta folk kan säga. Van på vad? Det hade varit guld om man kunde bli van. Bara sitta här. Ser man inte jättebra. Börja på håret här. Skägg. Jag är så fett lättad. För jag var verkligen nervös. Alltså innan jag ens började var jag helt svettig om fötterna. Helt det jag också nu. Men alltså jag var jättenervös att jag verkligen inte skulle fixa det typ. Men det var inte alls, det känns ju, ja, men insåg jag inte klara det. Det rör ju inte en bil liksom. Nej, jag kan ändå sitta och prata liksom och jag bölar inte och det är ändå skönt. Tjena, Valle! Tjena, what's poppin'? Ja, det här är lite sjukt. Det känns som man känner varandra, men det är första gången det är första gången vi träffas på riktigt. Jävlar. Men det känns som vi känt varandra typ hela livet. Får vi läcka att det ska bli att vi kommer på? Ja, det kommer bli, vi kommer spela in poddar, de ska börja med fet poddar, så ni får hålla ögonen på detta. En filmpodd, när man filmar med en kamera så här. Så swipe up för kommer den. Gina Ricci! Gina Ricci! Hej Snoopy! Jävlar vilken viss jag alltså. Det är stabilt det här. Anta Nora så kan du... Lugn. Hej! Hej! Hej Snoopy! Alltså du blir bara större och större för varje dag, så det är helt sjukt. Han sitter där nu, han är redan trött. Fan vad jobbigt. Är du så varm? Är du galen eller? Ja, men hittills. Alltså, det blir så alltså, alltså. Bra. Hur kändes det att spela in podden? Det var faktiskt jättemysigt, så det är ju nice att sitta och göra någonting och prata om något hela tiden. Eller nu är det ju färdigt också, lite kvar, men ändå, liksom, det har ju dödat mycket av tiden. Istället för att bara sitta. Anton har varit stilig jobbig. Han har bara velat vara med dig. Ja, med mig, ja. Ja, den lilla stunden jag och henne. Men då. Nu ser det ju som en tönt där, de blir med Chewy. Chewy! Hur känns det? Svinbra faktiskt, det känns stabilt. Har du på micken nu eller? Ursäkta, kan jag få köra lite? Ja, du får handska bara. Eller kör lite. Inte trycka på hopp nu. Vad hon lät mig! Hon kör på hopp! Inte trycka på hopp. Ja brorsan, kolla så här ser det ut då. Jag har till och med visat mig det. Vad är det då? Då är det matdags. Let's go, we're gonna eat on the beautiful restaurant in Linköping. Yes, McDonald's. Vet rike, en sån här kändisrestaurangen. Yeah. Det är bara kändisar som äter McDonald's i Linköping. Ja, Samir kanske det är. Ja. Badran. Ja, Badran, ja. Ja, han. Wow. Ja, han. Jag vet inte om man får filma in den där, för det är så mycket kändisar. Men vi kan ju testa i alla fall. Älskar ni ska ha pommes, naturell cheese. Naturell cheese? Naturell cheese. Utan ost? Nej, utan lök och gurka. Jaha, kär cheeseburger utan ost. Ska jag få sälja det? Är du hungrig, Anton? Ska du få mat?
Jo. Gjorde matpass för det lamporna. Ska få lite härlig, härlig middag. Det blir torrfoder idag igen. Vänta. Varsågod. Åh, det är gott. Nu får man bedövning. Vad fan är det? Åh, vad skönt. Jag masserar in dig. Men hur mycket är det kvar nu? Skulle du säga, Mofid? Nej, jag skulle nog inte... Jag skulle nog tippa på att det inte är så du ska, du ska fylla in med vitt, eller? 40 minuter kanske. Snart färdig. Alltså, den är sjuk, alltså. Den är riktigt sjuk, alltså. Jag bara blir klar nu. Äntligen snart klara, alltså jag börjar verkligen tröttna nu och jag har svinont. Det är så jävla hög musik och det blir fett mycket copyright. Men vi har precis lagt på bedövning. Nu ska vi bara avsluta med att göra, lägga i lite av det vita. Eller för lägga i lite, det är ju en svart tatuering men jag älskar att lägga i det vita. Det, jag får verkligen hela tatueringen att poppa. Och sen även färg i ögonen. För det är det som är tanken med hela benet, att jag ska ha massa olika djur. Och alla djuren ska vara helt svarta fast med färg i bara ögonen. Jag kanske sa det förut, alltså jag har så jävla dåligt minne, jag kommer aldrig ihåg vad jag har sagt. Men det är typ som jag har gjort, eller som jag har här på armarna, de är också svarta. Men, eller den ena armen i alla fall, fast med färg på ögonen bara. Jag är så jävla öm nu, alltså ni fattar inte. Men jag har inte bölat i alla fall, jag har faktiskt inte bölat, kom på nu. Man är för fan geni, kalla mig tönt då jävla fucking. Var du klara? Det här är nålen som jag ville ha. Den klockan, det går till bättre ljus eller? Bättre ljus? Bättre ljus behöver vi. Här har vi den. Alltså det är ju svårt med ljuset så. Men shit. Jävlar. Nöjd. Sinnessjuk alltså. Ja. Alltså det är ju som bilden. Man har bara slängt på bilden. Nu är klockan 11. Och jag är färdig. Alltså jag trodde ändå typ att vi skulle bli färdiga mycket senare. Jag vet inte vad jag tänkte. Den är ju inte så stor egentligen gärden. Men jag är fett nöjd. Ja, den var alltså, detaljerad också alltså. Den här var bland... Han är så jävla duktig som tatuerare. Alltså liksom visar han den här bilden vill jag ha, det är det man får. Alltså det är ju, för jag var lite, jag är inte proffs så, men vad jag har hört och vad jag har sett och så här, alltså vet, alltså jag kanske har fel, men alltså, jag har hört att det är svårt för tatuerare typ att göra porträtt och sånt och så här, och djur. Alltså typ när det är ansikte och sånt, för det kan lätt bli att det blir något annat än det som är på bilden, men... Inte för muffigt alltså. Nej, det var ju som en, så att man har klistrat på bilden. Jag är så jävla taggad och jag är glad över att vi, jag och Muffit nu har pratat igenom verkligen. Också vad som är tanken sen med hela benet. För att i början när jag började garra mig så var det bara ah, jag gör det här. Men jag hade ingen plan över hur det skulle se ut sen. Och det vill jag verkligen tipsa alla om där ute. Om ni ska börja garra er, tänk på hur det ska bli sen. Typ i början bara, jag gör YouTube-bloggan. Jag gillar YouTube, jag gör svampbob. Jag gillar svampbob. Ja fast de tatueringarna i de YouTube-bloggan har jag inte kvar. Svampbobhusen har jag kvar för att de sitter där. Men jag är inte jätteklar över dem egentligen. Men jag får mycket komplimanger för dem så därför får de sitta kvar. Ja det är gött, ska jag bara läka den där och sen fylla på med mer. 4 timmar senare. Nu är vi hemma, klockan är typ 2. Vi är svintrötta, det var verkligen en tung resa. Det är ju en bit att köra från, ja, härifrån till sydväst, där är Linköping. Men det är ju så jävla värt det. Nu ska jag i alla fall enligt instruktioner av Muffit, eller enligt, alltså han sa det att när du kommer hem ta av plasten, tvätta med vatten och tvål. Och sen ska jag försöka sova med den. Natten ska jag försöka sova med den. Alltså inte under täcket. Kan jag tänka mig att jag ska försöka. Jag kan inte kontrollera vad jag gör när jag sover sen. Men han sa det att det är ganska lätt att det blir infekterat på benet. Och jag vet inte. Alltså när jag gaddar mig så brukar jag egentligen vara ganska så här obrydd. Så här, ja, jag smörjer dem knappt typ. Och det har jag också fått ganska mycket kommentar och kritik för. Men alltså så här, jag ser inte att de har blivit dåliga. Ja, mina handgaddar har blivit dåliga. Men det är ju inte för att jag inte har smörjt dem. Utan det är för att, ja jag vet faktiskt inte helt ärligt varför. Men jag har pratat med tatueraren. Och han säger att det är normalt att det blir så på händerna. Och jag har skrivit med massa av er också som skriver att ja, det har blivit samma sak på mig. Att man har dåligt pigment och så här på händerna. Och att det slits mycket lättare på händerna än på andra ställen. Okej, men vi börjar med att tvätta nu då. Jag är bara så övertaggad nu när jag precis har börjat med att köra benen. Så jag måste verkligen så här. Eller jag blir sån här, jag får såna känslor. Jag ska verkligen ta hand om den här tatueringen. Det är som att jag har gjort min helt första tatuering. Ah, satan. Jag maxar den i alltså. Åh, oh, det är inte fan mot det här alltså. Det kommer jag så jävla ont. Ah! För att det här är ute på sidan alltså också. Alltså fattar man nice när jag har hela benet. Ja. Yeah. Ah, fan vad öm man är alltså. Okej, okay, tar vi lite kräm här. Ah. Jag är dåligt trött efter idag. Så mycket nya intryck.
nattkäk.